Okej, jag har inte en aning om hur man gör en video med en sovande bebis i huset. Så det här kan bli hur som helst. Vi får se om jag hinner göra färdigt den här. Jag har också lyckats ta min kopp kaffe. Det här är väldigt ovanligt. Nej, det är vanligt att jag hinner ta kaffet, men det är väldigt ovanligt att jag hinner dricka det. Åh, det är ljuvligt. Så var börjar jag idag? Det finns så många spännande grejer på min lista att göra video om. Jag är superpeppad på att göra alla de här videorna, alla de här ämnena, frågorna, diskussionerna, allting som har pågått under tiden som jag har suttit med en liten bebis och bara försökt reda ut hur mina nya rutiner ska se ut. Det här är en stor milstolpe, för nu har jag rätt ut rutinerna lite, så nu kan jag sitta här igen. Jag vet egentligen inte hur dagarna ser ut. Det bestämmer den här lilla ninjan där borta som sover. I bästa fall blir det här en regular thing igen. Och jag kan göra de här videorna regelbundet som jag gjorde innan. Och idag... Vad skulle vi börja med idag? Vänta lite. Alltså jag har ju inte koll på saker just nu. Jag har inte koll på grejer som jag hade innan, för att min hjärna är väldigt mycket i bebislivet fortfarande. Jag har börjat jobba, men inte heltid då såklart. Jag helammar, så att hon är ju helt beroende av mig och jag måste vara on call hela tiden. Så mina dagar ser ju ut lite som hon vill. Så jag tänkte helt enkelt mjukstarta idag. Intressanta frågor som jag har fått, som jag tänker att det här ska handla om idag. Det är hur jag lyckas göra saker nu under tiden som jag har en helt ny bebis. Hon är 3 månader om 2 dagar. Så den första frågan är ju, hur hinner du göra det? Hon är så liten. Mitt jobb är ju som sådant att jag kan jobba hemma väldigt mycket. Hur jag gör saker och hinner träna, det har varit en sån grej som folk har undrat mest. Träna är min största prioritet. Förutom bebisen så är träningen min absolut högsta prioritet. Högsta heter inte största. Det kan heta största. Jag bygger hela min dag kring att pussla ihop dagen så att jag ska kunna träna. Träna är extremt viktigt för mig. Det är också mitt jobb. Det är någonting som jag både vill och måste göra. Och jag verkligen, verkligen brinner för att dansa och träna. Jag har från början önskat att jag ska kunna göra saker, inte trots bebis utan med bebis. När Charlize kom så planerade jag från början att så snabbt som möjligt få igång en rutin, lära mig läsa av henne, dygnsrytm och utan att försöka kontrollera eller natta henne en viss tid eller sådana saker. Vi nattar henne fortfarande inte, hon är 3 månader nu och jag ammar henne i soffan på kvällarna och så somnar hon där. Det är nu när hon är bebis som jag lär mig henne. Sen får hon anpassa sig efter saker när hon blir lite äldre. Hon är alldeles för liten för att hålla på med vissa rutiner och tider och läggdags och sådär. Och det kommer vi göra om ungefär en månad. Första fasen var ju mest kartlägga hur saker funkar. För att se hur våra vardagar kan se ut. Nu har vi koll på det och haft det ungefär en månad. Nu så gör vi så att vi går upp på morgonen och så tar hon sitt bad och då sitter jag bredvid och dricker kaffe. Efteråt sätter jag henne i en babysitter så går vi in i vår walk-in closet. Där vi också har vår lilla sminkuppsättning. Skitmysigt, där sitter vi och lyssnar på musik, jag dricker kaffe och hon sitter där och småbabblar lite och leker med sina skallror och saker och så... Har vi det helt enkelt mysigt med det här. Jag gör mig i ordning, klä på mig, sminka mig, lite sånt. Beroende på vad dagen ska gå ut på. Så jag får väldigt mycket gjort med henne nu för tiden. Nu ser jag det här som fas 2. Så fas 1 var att kartlägga hennes grejer. Fas 2 är att anpassa mina rutiner till hennes dygnsrytm. Och fas 3 kommer vara när vi börjar bestämma tider för henne, när hon ska lägga sig, vilka saker som ska ske när. Så att det dröjer lite tills dess för att hon är fortfarande väldigt liten. Efter en stund så tröttnar hon på mitt skit och då vill hon äta. Då sticker vi upp till vardagsrummet, sätter igång en jättemysig eld. Och sen så lägger jag mig ner med henne för att då äter hon och sen somnar hon igen. Det här är den stunden då hon sover igen efter morgonens stök.
Klockan är 9:30 och då har vi kommit upp hit efter alla grejer och hon har käkat en stund och vi har babblat och myst och så har hon somnat. Så hon har sovit en stund nu. Och att få njuta av kaffe med en så liten bebis, det är, jag hade ingen aning om hur sällsynt det skulle vara. Okej, den här stunden brukar hon sova ungefär 1 till 2 timmar och då har jag tid att göra saker. Vid den här tiden så brukar jag jobba. Vid hennes nästa nap på eftermiddagen så tränar jag, om det inte är så att hon är med mig. Så det är så jag har lagt upp saker i de här pauserna. Innan så var jag också helt ny i gamet och läkte mycket och så att jag sov ju med henne i princip hela tiden. Vi kunde ta 3 naps på en dag. Men okej, då kör vi. På morgonen, beroende på vad vi ska göra. Oftast är det träningsdag för mig, så på morgonen tar jag på mig träningskläderna direkt. Och det här är för att spara mig så mycket tid jag bara kan. Du kan bli avbruten mitt i vad du håller på med. Och om det ska vara ett projekt att hela tiden förbereda saker, då kommer det inte bli av. Så på morgonen tar jag på mig träningskläder. Och sen när hon har sin nap på eftermiddagen, då behöver jag bara gå ner till vår träningsstudio. Och så tar jag med mig babymonitorn. Jag har vattenflaska. Jag har allting jag behöver redo där nere. Så det är inga långa förberedelser, inget byte om och inget sånt. De misstagen har jag gjort för länge sedan. Då hade jag precis bytt om, fyllt på min vattenflaska, förberett babymonitorn. Då har det liksom gått 20 minuter och då får hon för sig att nu vill jag vakna. Eller så upptäcker hon att mamma är inte här, nu händer någonting och så vaknar hon av det. Så jag förbereder direkt på morgonen för det jag ska göra under dagen. Det krävs lite planering men det funkar skitbra. Om jag vet att vi ska åka hemifrån, då tar jag inte på mig träningskläderna utan då gör jag mig i ordning. Och sen beroende på när vi ska åka hemifrån så är det enklast för mig att bara ta på mig det jag ska ha sen. Och då behöver jag bara lägga tiden på att göra henne i ordning lagom innan vi ska åka. Och slänga in barnvagnen i bilen och sen så sticker vi iväg någonstans. Likadant vet jag att vi ska gå ut och gå en lång runda eller vi ska iväg till någon kompis eller göra någonting annat. Så ser jag till att det är min första prioritet på morgonen. Jag badar henne, sen sitter hon i babysitten och då tar jag på mig det som jag ska ha för det enda målet för dagen. Väldigt, väldigt skönt att göra så. Ibland vill hon inte ha sin eftermiddagsnap och jag vill fortfarande träna. Så jag tar med henne helt enkelt och sitter hon i sin babysitter eller ligger på sin lilla lekmatta. Då kan jag träna och sen samtidigt kan jag hålla koll på henne. Hon tycker det är jättekul att titta på när jag dansar och håller på att flumma mig. Så det funkar jättebra. Det tar mig till min nästa punkt. Träningen. Som jag förut kunde lägga 3 timmar, ett helt block på 3 timmar, fick jag såklart minska. Så att nu nöjer jag mig ifall jag har hunnit träna 15 minuter och sen behöver hon göra någonting annat. Då går jag tillbaka sen igen när jag har nya 15 minuter. Så det kan bli att jag tränar flera gånger per dag men jag gör det i 15 eller 30 minuters intervaller. Då får jag min träning för dagen och jag får pausa däremellan. Så man behöver ju värma upp från början men det gör ingenting. Det viktiga är att det bara blir av. Man får helt enkelt skippa de här idéerna om hur det ska funka, hur det borde funka, varför det skulle funka på det sättet och så vidare. Bara släpp det och skapa helt nya rutiner efter din bebis. Så länge du har förväntningar och idéer om hur saker ska funka så kommer du vara irriterad, allting kommer störa dig och det kommer bara vara en dålig dag. Du kommer tappa alla dina egna intressen och rutiner, så bara skippa allting om hur det borde funka och anpassa det. Du måste vara flexibel. Så ibland delar jag upp min träning på kanske 2 gånger, ibland blir det 4 gånger, så då tar jag stretchingen till slutet på kvällen. Och gör cardio mitten på dagen och styrka i början på dagen. Så det är bara att anpassa och se vad som funkar. Du kommer ha en hel del trial and errors. Du kommer ha många gånger som du gör saker som är påbörjat och sen så blir allting avbrutet. Som till exempel en simpel kopp kaffe. Om jag inte tränar under den dagen utan jag kanske gör någonting i köket, då har jag henne i bärsjal eller i babysitten också. Så jag tar med henne på allting jag gör. Jag behöver inte vänta på att hon somnar. Det är ingen mening med att bara vänta på att hon somnar för att jag ska kunna leva. Så att
Jag har med henne på alla grejer. När hon sover passar jag på att göra saker som jag inte kan göra när hon sover. Till exempel, det vore kaos att ha henne här nu medan jag filmar. Så det här är en sån sak jag inte kan göra när hon är vaken. Ibland vaknar hon mitt i natten och vill ha blöjan bytt. Hon sover i regel hela natten igenom, förutom den enda gången då hon vaknar till och så vänder jag mig mot henne och sen så äter hon. Och ibland, men inte alltid, har hon använt blöjan. Jag gillar att sova, så jag gillar inte att gå upp och göra en affär av att sätta mig i en fåtölj och amma eller plocka upp en bebis ur sängen eller gå och byta blöja vid skötbordet någonstans åt helvete. Jag har ett blöjkit vid sängen, en liten låda där jag har allting jag behöver. Så jag har ett par blöjor där som bara väntar. Jag har en liten hink där jag slänger den gamla blöjan. Vi använder tygblöjor, så allt det här är bara slänga in i tvätten sen, så det är jätteenkelt. Där har jag nya blöjor, små dukar, allting som man behöver för att fixa bebis jättesnabbt. Det tar mindre än 3 minuter och bara... Jag har blivit en riktig ninja på det där. Under den här veckan och förra veckan så har vi börjat postträna henne. Så fort hon började vara stabil med att hålla upp sitt eget huvud så har vi börjat postträna henne. Och då håller vi i henne fortfarande, för hon kan ju inte sitta upprätt. Nu har jag börjat kartlägga alla hennes små tecken och rörelser och ljud och sånt som säger till mig att hon vill antingen kissa eller bajsa. På sista tiden så har jag velat gå upp när hon låter sådär, för att jag vill verkligen, verkligen träna henne till att säga till och gå på pottan så snabbt som möjligt. Så då har jag klivit upp ett par gånger, och det är bara för att jag vill, jag behöver inte, utan jag har gjort den här rutinen så smidig så det är ingen anledning att gå upp om jag inte vill. Många bebisar hatar att åka bil. Det är någonting som vi ville jobba bort väldigt snabbt, för att vi reser mycket. Hon älskar all form av rörelse, så det är ju tur, och det är förmodligen för att jag tränade varenda dag under hela min graviditet. Så hon är van vid att det rör sig. Sen har vi åkt bil med henne jättemycket. Så fort hon sätter sig i stolen och vi hakar fast den och börjar åka, då är egentligen allting helt lugnt. Då somnar hon väldigt snabbt, eller så sitter hon och kikar genom fönstret eller soltaket. På tal om rörelser och oljud och sådana saker, så är det också viktigt för oss att hon kan sova bland andra ljud, så att det inte ska vara tyst och mörkt när hon sover, för att då kommer man skjuta sig själv i foten. Vi har vant henne vid att sova bland det vanliga familjestöket hemma. Det är aldrig tyst hemma hos oss. Det behöver vara så att en bebis inte behöver vara i tystnad och i mörker för att kunna sova. Jag är likadan. Jag kan somna var som helst, när som helst, oavsett vilka oljud eller vad det är omkring mig. Jag somnar på flygplatser hela tiden. Så jag vill att hon ska kunna ha lika lätt att sova och att kunna somna var som helst. Och det funkar superbra. Ja. Så ligger det till. Det är smidigare än jag trodde. Det tog lite tid att få igång alla rutiner. Men nu har vi en super, super bra rutin. Och vi håller på att ändra den. För jag håller på att träna den lilla bebisen att sitta på pottan. Och berätta för mig när hon vill gå på pottan. Så det är jättekul. Träningen får man in. Det får man. Det är bara hur man anpassar det. Och vilka förväntningar man har. Om du har 0 förväntningar så kommer det gå skitbra. Nu vaknar hon till. Nu, beroende på vad hon vill göra, hon vill såklart först äta och få blöjan bytt. Sen kanske hon inte vill sova mer. Och då kan jag ta henne i babysitten och sen så går vi och tränar. Jag ska hämta lilla snäckan. Är nyvaken och så lyser det så mycket från lampan. Ja, det lyser som fasen. Nu är henne en liten stund och vaknar till. Jag tar med henne på alla saker helt enkelt, så hon är med mig. När hon inte sover så är hon med mig på alla galna grejer. Jag tror att Charlize har bestämt att det var det för den här gången. Tackar vi för den här lilla gästen i dagens avsnitt. Eller hur? I dagens avsnitt. Nu är det Paul. Nu är det träning. Nu ska vi träna, du och jag. Vi ska dansa. Hejdå. Tills vi ses igen.